Här i centrala Luleå finns 4 restauranger som rekommenderas av restaurangguiden White Guide. Staden har de senaste 10 åren utvecklats till en matdestination. Hur gick det till, kan man undra? Ja, det ska vi försöka ta reda på nu. När och hur stål- och hockeystaden Luleå även blev matstaden Luleå går att diskutera. Men klart är att något hände när hemvändande stjärnkocken Simon Lighty öppnade Hemma Gastronomi. När jag startade 2008 så började vi med matstudion som än finns idag. Och målet var någonstans att sprida den här matglädjen, den här liksom, matkulturen vi har i Norrbotten och hur man tar hand om våra fantastiska råvaror. När jag jobbade på stjärnkrogar i södra Sverige så jobbade vi med ren och kalixlurom och åkerbär och hjortron. Och det var så här, det här är de produkterna jag är uppfödd med i och med att jag kommer härifrån. Idag har Hemma Gastronomi blivit ett matmäcka med restaurang, bageri, café, delikatessbutik och den ursprungliga matstudion. På en gård utanför stan har man sina egna odlingar av grönsaker och rotfrukter. Målbilden med Hemma Gastronomi är ju att ha startat den här skapa den här matdestinationen i Norrbotten, oavsett vem du är som person. Vill du fika eller vill du äta eller vill du köpa hem en god hängmörad köttbit från våra producenter här i Norrbotten eller en god ost och laga den hemma, så ska du oavsett när du kommer ifrån ha en upplevelse. Hur är statusen för Luleå som matstad idag, skulle du säga? Sen jag startade 2008 så har vi haft enorm utveckling. Alltså, vi ser mer restauranger, vi ser att kvaliteten framförallt har ökat på restaurangerna. Jag tror att vi kanske är en skapare till att det här liksom drivs på. Och det vill vi gärna vara. Efter en dipp under pandemin pekar kurvorna återigen uppåt för restaurangnäringen i Luleå. Det berättar Karin Åberg som är affärsutvecklare på Luleå Business Region. EFN träffar henne på en annan hyllad restaurang, Bistron, som ligger vägg i vägg med Hemma Gastronomi. Faktiskt så tycker jag att restaurangerna i Luleå har varit otroligt kreativa med att ändå lösa. De har varit väldigt mycket takeaway och man har liksom försökt och man har kämpat på väldigt, väldigt bra och tagit sig igenom den här. Och det ser vi också på siffran att de faktiskt har återhämtat sig. Många kommuner och regioner har insett värdet av att etablera en matdestination, men långt färre har lyckats. Så hur går man tillväga och hur tar man det vidare när man kommit en bit, som i Luleå? Vi har ju så förspänt att vi har ju de här bästa råvarorna alldeles runt knuten. Vi har ju liksom viltköttet och vi har fisk och vi har bären och vi har Kalix löjrom och så vidare. Så att vi har ju otroligt fina råvaror. Så att, det här med att vad vi behöver, det är ju duktiga krögare som är kreativa. Också viktigt att få bra tag i bra kockar. Och att låta maten och matupplevelserna få ett stort utrymme i den destinationsmarknadsföring vi gör. Och det låter ni den få, eller? Det gör vi. Vi jobbar ju ganska mycket internationellt också på privatresesidan. Och vi får flera nya direktflyglinjer från London till exempel i vinter och så. Och det gör ju att de besökarna kommer ju vilja ha våra lokala råvaror och så vidare. Medan luleborna kanske har ju den här, mera vill ha den här internationella maten fast lokalt. Så att det är ju att vi har den här mixen också, att både lokalt och internationellt. I grund och botten så handlar det om passionen. Alltså vi älskar vårt yrke, vi älskar våra leverantörer, vi älskar våra råvaror, vi älskar våra gäster. Vi gillar att jobba med service. Så absolut, en av keypointen är ju att man ska vara väldigt driven till att driva det. Och sen samtidigt så det är svårt att göra själv, utan du behöver det här nätverket av folk runt omkring dig. Du behöver de här leverantörerna som vi lyfter, som är våra hjältar. Alltså det är de som skapar förutsättningar så att vi ska kunna ta in det i restaurangköket och förmedla det till våra gäster. Och lyfter vi dem och visar att de gör ett bra jobb, så då får vi fantastiska råvaror så att vi kan göra ett bra jobb och få liksom goodwill på den sidan. Så att allting är en kedja av olika saker. Ja, jag känner ändå att det finns 3 huvudpunkter där. Passion,
hårt arbete och samarbete. Ja, och kvalitet. Och kvalitet.